En vecka har gått och jag har gått ner 4 kilo har jag gått ner. Jag väger 107,7, jag vägde 111,7 när jag började. Mitt matschema ser ut ungefär så här. Folk undrar, vad kör du för diet? Kör du 5-2? Kör du LCHF? Kör du, en del har till och med frågat, kör du vattenfasta? Och alltså folk får tro vad de vill och tänka och säga hur de vill. Men jag kan berätta för er att jag har varit i det här kroppsbyggar liksom gemet i väldigt många år. Och man har liksom lärt sig lite hur det fungerar. Det finns bara en diet som fungerar. Och den är så enkel. Om du gör av med mer energi än vad du tillför kroppen så kommer du gå ner i vikt. Bränner du 5000 kalorier om dagen och du äter 4000 kalorier, då kommer du gå ner i vikt. Jätteenkelt, busenkelt. Det är det enda sättet att gå ner i vikt. Och jag vet ungefär hur många kalorier det mesta innehåller, men för er som inte vet det så kan jag rekommendera en app som heter Fat Secret. Där kan man liksom skriva in och bara potatis och så ser man hur mycket det innehåller. Och så får du väga maten. Du väger maten rå. Alltid innan tillagning. Och då har du koll på exakt hur mycket du ska äta. Och då är det busenkelt att gå ner i vikt. Och sen måste du ge det tid. För det tar tid att gå ner i vikt. Men nu vet man då hur mycket kalorier man bränner på en dag. Det får man helt enkelt lära sig. Man kan till börja med googla på kalorikalkylator. Så man får ett hum om hur mycket man bränner på en dag. Och sen får man helt enkelt utgå därifrån. Man kan till exempel tillföra lika mycket mat som det står att du bränner på en dag där. Så märker du om du går ner i vikt eller inte. Går du ner för fort, då kan du öka kaloriintaget. Och vice versa. Och det här är ju ingen liksom diet för att gå ner i vikt så fort som möjligt. Det här är en diet att behålla muskelmassa. För att man vill ju vara snygg när man är smal. Man vill ju inte bara vara smal. Annars hade jag bara kunnat ge ett fan när jag äter mat överhuvudtaget och bara sprungit 10 mil om dagen. Så hade jag sett ut som ett skelett sen. Det här handlar om att bränna fett och inte muskler. Ja just det. Vad som äter då? Ja, bortsett från att du ska liksom räkna kalorierna så vill man ju vara mätt. Och hur är man mätt? Jo, du måste äta clean mat. Och med det menar jag ganska fettfri mat. Potatis, ris, kyckling, torsk, liksom ägg. I fan i äggurran då. Några äggur går ju bra. Man behöver ju fett också. Men det är så här att fett innehåller 9 kalorier per gram. Kolhydrater och protein innehåller 4 kalorier per gram. Så försök att äta så clean mat som möjligt. Om du vill vara mätt. Jag vill vara mätt. Jag kan inte sova om jag är hungrig. Så vad ska man göra då? Ja, det är bara att kriga på. Det här är ett jävla krig. Kämpa på bara. Räkna kalorierna. Gör av med mer än vad ni tillför. Nästa dietuppföljning är om en vecka. Ha det bra, hej!